idag ska du och jag bygga vår alldeles egna hamburgerrestaurang inuti Pandai-huset. Men du, Tommy, den här känns ju inte speciellt stadig. Men hur gick det? Den var inte så stadig som jag först trodde. Ouch! Vänta. Gummi, de är här nu! Vi kan ju inte bygga en hamburgerrestaurang helt själva. Vi vet ju inte hur man gör. Så därför har jag tillkallat experthjälp! Hallå, hallå, hej! Hallå där, Gabbe, eller hur? Gabbe, stämmer bra. Såklart du. Jag behöver din hjälp, kan jag säga. Okej, är det så? Jag har så mycket att göra, så ja. Häng med! Så dagens video är alltså reklam med Bastard Burgers. Och Gabbe från just Bastard Burgers kommer hjälpa oss att bygga den ultimata hamburgerrestaurangen. Ja, Gabbe, är det något mer vi behöver? Ja, vi behöver bord. Bord? Och stolar. Okej, jag har bord. Du behöver inte hjälpa till, det är lugnt. Ja, vad bra, vad bra. Jag har lite ont i ryggen. Ja, jag också. Lite längre åt höger. Ditåt. Mitt höger. Ja. Okej. Där. Nej, lite till. Där, så. Ja, och så lite tillbaka. Nej, men sätt tillbaka. Ja, lite bara. Okej. Där. Är det bra nu? Ja, perfekt. Yes. Stolar! Vi behöver stolar också. Det ser lite lättare ut. Så här är det, mina vänner. Att nu har vi byggt upp ungefär, i alla fall, en hel restaurang. Men det är någonting som fattas. Vad mer brukar man ha i en restaurang? Man har ju grejer, man har ett kök, man har bord och stolar. Men vad är det viktigaste i en restaurang? Det är väl mat, va? Mat. Vi måste laga mat. Så Jumme har förberett ett roligt spel där vi ska snurra på ett hjul som bestämmer vilka hemliga ingredienser som vi ska använda på våra burgare. Åh, femman! Vilken är det? Vad är det här? Riven ost. Ja, men det är bra ju. Ja. Vad är det här för något? Oj. Ja, det tog det mycket av sig. Jag antar att det inte finns så många bra ingredienser. Och det där var nog en av dem. 7. Här har vi den alltså. Nu ska vi se. Vad är det där för något? Vad är det? Är det Nutella? Eller? Nutella på en burgare? Okej, okay. Man får ju kleta ut det här på något vis. Ja, det där jämnar ut sig sen. Det har jag aldrig testat på en burgare. Nej, men det blir ju intressant. Man skulle kunna säga att jag drog nitlotten första rundan i alla fall. Okej. Godisremmar! Är det? Yes! Yes! Vadå? Vill du ha det? Ja! Tänk på att du ska äta det där, ja. Sen, Gabbe. 6. Sexan. Vad är det den då? Det är mycket sötsaker nu har det blivit. Väldigt mycket sötsaker. Alltså jag får ju värsta sockerkicken av det här. Ska jag på den där? Sådär va? Ja men titta vad fint. Det blir ju så bra. Här har vi den alltså. Då ska vi se. Morötter. Vilken blandning det här blir, hörni. Det är hela kostcirkeln. Ja, absolut. Nästan. Hela godiscirkeln om inte annat. 4. Jag hoppas det inte är en myra. Bara bing, bara bo. Nej, du skojar med mig. Rackars bananer, jag håller med dig verkligen. Nutella, banan och sen en dammsugare där. Man äter inte bara med munnen och magen, man äter också med ögonen, har jag hört. Ja, alltså jag hittar massa inspiration här till våra månadsbörjare. Okej, okay, ska vi göra så här då? Det är bara 2 kvar nu. Ska vi köra sten, sax, påse och okay. Så får vinnaren bestämma vilken man tar. Okej, okay, sten, på påse. Okej, okay. Vi kör. Okej, okay. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Nej! Du vann va? Visst var det så? Ja, får jag välja då? Nu får du välja exakt vilken du vill att de där 2 som är kvar. Och jag kan säga att den här har hört, jag känner att det luktar typ surströmming där. Så ta inte den. Eller så är det någonting bra. Avledningsmanöver, jag tar 8. Yes! Vad är det här? Varför är det en massa godis bara? Okej. Fina färger här. Ja, det här är.
det där. Så skickligt. Så bra. Ja, men då antar jag att det bara är en kvar då. Och vad har vi här i? Är det nitlott eller är det någonting väldigt, väldigt bra? Vi får se på 3, 2, 1, boom. Va? Vad är det där? Är det honung? Är det honung? Jag tror det. Det är honung alltså. Okej. Okay. Vilken kreation. Okej. Okay. Men jag måste säga att din ser godare ut än min. Okej, okay, vad säger du Gabbe? Ja. Ska vi ta och prova det här nu? Tommy, kommer du med maten någon gång? Jag börjar bli hungrig. Jajamän! Okej, okej, okej. Jag tycker att ni får skriva ner i kommentarsfältet. Vad hade ni döpt min börjare till? Skriv något kreativt namn. Och sen så tycker jag också att ni skriver vad Gabbes börjare skulle heta. Det hade varit kul att veta vad ni tycker. Men, sanningens ögonblick. Ja. Så du som är så sugen nu. Mm, jag var ju så hungrig. Ja, du får gärna börja om då du vill. Då börjar jag. Åh nej. Den ser väldigt god ut tycker jag. Mm, jag vet inte vad de där stönen betyder. Det kan vara positivt eller så är det negativt. Okej, okay, då kör vi. Det gifter sig. Och sen skilde det sig. Och sen kom den här rökaren dammsugaren in. Det började knasta. Det kändes som grus i början. Ja, först så börjar vi med att skopa glass. Och hörni, självklart ska vi sälja milkshake i vår egna restaurang. Och det här är det viktigaste. Ja, det stämmer Yumi. Hörni, jag skulle vilja veta vilken är din favoritglass att äta på sommaren? Min favoritglass är varmglass. Nej, jag menar kallglass såklart. Supergott ju. Men nu vill jag ha så mycket milkshake som möjligt på en gång. Jag har en idé. Ska se, om vi tar alla de här sugrören. Försöker trycka ner dem. Och så försöker jag suga upp allting samtidigt. Det händer ingenting. Det gick inte som jag tänkte mig. Men 3 sugrör gick i alla fall samtidigt. Okej, okay, nästa utmaning är flippa börjare. Ja, jag tänker att den som flippar högst. Det är ganska högt i tak. Ja, det är det. Och så måste ju osten landa uppåt, tänker jag. Oh. För annars blir det kladdigt. Ska jag börja då? Ja, det får jag gärna. Okej, okay, då ska vi se det. Det här är jag aldrig gjort faktiskt. Okej. Okay. Jajamän! Det var en rejäl press. Vänta nu, du var ganska högt upp också. Ja. Oj! Och vi ska se om jag kan slå mitt tidigare rekord. Det var nära, men jag skulle säga... Det vart väl ändå oavgjort det där? Jag ska säga det. Ja, gå bort här en sväng och jag ska absolut inte äta upp den här. Och nu mina vänner blir det allvar. Jag och Yumi ska nämligen tävla om vem som kan göra den godaste börjaren. Och dagens domare är givetvis Gabbe, börjarkingen. Oj. Här har vi en kreation som jag har valt att kalla... Illusionen. Man tror en hel börjare, men det är en halv dubbelbörjare. En halv dubbelbörjare? Det har jag aldrig ätit. Har du inte det? Yes! Bara det är en vinst tycker jag. Ja. Åh, rackars bananer. Hoppas verkligen att han gillar min börjare. Smakar bra. Tydlig smak av senap, tomaten. Saknar lite krisp alltså. Okej, okay. Nu tar vi och kollar in hur det går för Yumi tycker jag. Oh, wow. Vi har sriracha mayo, var det det? Ja. Visuellt är det ju helt fantastiskt måste jag säga. Tack. Trevlig spis. Tack så mycket, då är det bara att fälla ner öronen här och så ta en tugga helt enkelt. Lite hetta också, känner man. Bra krisp, bra stekyta på köttet. Och nu har det blivit dags för Gabbe att utse dagens vinnare. Föll lite på målsnöret. So with the good comes the bad. Yumi har vunnit dagens hamburgertävling. Ja, du skojar med mig! Grattis Yumi! Det betyder att du är minst dålig utav oss två. Stort tack till våra kära vänner på Bästa Burgers som gjorde den här videon möjlig.
Och visste du att för varje såld barnmeny så skänker Best Burgers 5 kronor till BRIS? Det är rackarschysst tycker jag.